Karleby är känt för många olika saker. Ortnamnet antyder att det fanns en Karle här, det vill säga en person som åt ägaren förvaltade en hel by med alla dess arrendegårdar. Vad byn i så fall hette före järnålderns slut när namnet bör ha tillkommit, det är okänt. Vad som däremot är mera känt är händelsen omkring år 1124 när den nyvalde kungen Rangvald kom hit när han red runt riket längs Eriksgatan. Vissa pekar ut Karleby som platsen där han i ihjälslagen. Orsaken sägs ha varit att Rangvald inte följde reglerna för hur man som kung tog gisslan när man red in i ett landskap. Då blev allmogen så uppretade att de slog ihjäl honom. Därefter kallades han för Rangvald Knaphövde, den som var knaper om huvudet eller den som inte förstod att bruka sitt vett. Anledningen till mordet var säkert någonting annat. Det berättas i danska kröniker att det fanns en fejd i landet vem man skulle välja till kung. Och det var inte alla som gillade Rangvald Så när de väl fick en orsak att slå ihjäl honom så tog de den på en gång. Eriskatan som en nyvald kung skulle rida för att bli godkänd ute i landet sträckte sig i Västergötland från Jönköping via Kymbo till Karleby och till Falköping samt ut i landskapet via Ramunderboda i norr. Förmodligen gick vägen antingen via Skara eller på något sätt via Skövde, men det känner man inte till längre.